Innan? Jag sa 9 till, eller hur? Hur många var det? Det var 9 till, vänta. Kommer tillbaka varje sommar och spelar lite. Precis. Vad händer nu då i era karriärer? Du kan berätta om din karriär. Ja. Jag skriver på 4 år till T1. 4 år? 4 år. Jättelångt. Mm. Ja, det är långt. Jag åkte tillbaka nu på söndag. På den här försången. Sen så kör vi där. Hur mycket har du gått upp? Du är större än någonsin. Jag har gått upp 10 kilo under hela sommaren. Hur har du gjort för att gå upp 10 kilo? Hur? Ja. Det är svår fråga, jag ska svara på det. Bra mat, bra kost. Och... absolut, det vi har ätit bra. Vi har hållit koll på vad vi äter. Sen så har vi kört mycket fys och sånt där. Mycket muskler. Har du växt lite också? Hur ser du länge ut? Gör du? Ja, gör du. Ja, jag tror det. Känns så. Ja, vad tror du? Om vi börjar lite med brorsan, vad tror du om honom? Det ser bra ut. Alltså, ja. Längd, styrka nu, fysik, blir bredare. Så det ser bra ut. Är du orolig? För din skull alltså, att han går om dig? Nej, inte alls. Det är jättekul. Det är bra att få lite konkurrens när vi kör mot den och sådär. Vad händer för dig nu då? Det här är mitt första år utan kontrakt. Jag hade ett 4-årskontrakt. Jag åkte ner till Turkiet. Och det har tagit slut nu. Jag är free agent och min agent jobbar på lite alternativ då. Och det blir nog klart inom en vecka högst vad jag ska spela, tror jag. Vi snackar Turkiet? Ja, Turkiet. I mitt annat land? Nej, så det ser inte ut som det. Turkiet ser ut som det. Lycka till med bröderna. Ja, tack så mycket. Innan.